Okej, det här blir typ en jävlig kostym, men det skulle typ bara tänkt att ögonbrynen skulle... Ja, ni kan inte göra den minen bara för det. Sådär typ. Hallå allihopa i alla fall, det här är Poolfan 20. Med en liten så här, spontan vlogg. Jag fick humör för att spela in en liten så här vloggvideo där jag filmar mig själv och snackar med typ me, myself and I och ni som kollar med ögonen nu, för jag kollar väl in i ögonen på er, för jag kollar in i kameran, kan kolla ännu närmare och för nära, det, man har ändå en gräns som är typ behaglig, och kommer någon in och för nära den gränsen som är väl på, det är väl knappt en meter tror jag, eller någonting, så ja, så blir det ju väldigt obekvämt om man vill liksom ha så här en liten fri yta, de flesta vill väl ha det i alla fall, det är förståeligt. Men en lite så här spontan vlogg i all enkelhet. Funderar på att köra lite då och då, kanske ha något tema varje gång som jag pratar om, och lite allmänt om YouTube om det händer något speciellt där. Mitt liv i allmänhet. Jag har inte spelat in och nu kommer det här tjötet igen. Jag brukar ju för det mesta dels göra typ videor där jag pratar när det är typ en uppdateringsvideo där jag inte kan, när jag inte kan spela in så mycket och förklara varför. Och jag har fyllt upp min praktik på ett apotek i Göteborg som tyvärr är slut imorgon. Det känns lite tråkigt. För att ja, jag har inte lyckats hitta något annat jobb. Min bästa chans just nu är posten som jag sökte till, där jag också jobbade förra sommaren. Så att ja, och då sa de när jag ringde till dem att de i första hand tog de som jobbade där, alltså inte ta kan ju låta fel så, men alltså att de i första hand anställde folk där som jobbade där förra sommaren, så det är i alla fall så positivt, låter bra i alla fall, så vi får väl se vad det blir. Jag får väl där i sommar också, jag hoppas väldigt mycket på det i alla fall, för jag tycker det är ett väldigt roligt jobb. Och ja, sista dagen imorgon. Jag ska också på möte på Arbetsförmedlingen och en uppföljning, lite så här uppföljning om hur det går med jobbsökandet och sådär, som jag har gjort hela tiden vid sidan om min praktikplats, och det är bland annat därför också det inte har kommit upp så mycket klipp, för att man är trött och så vill man liksom bara ta det lugnt och inte göra något särskilt. Och jag utnyttjade faktiskt påskhelgen till det lite. Jag la inte upp så många klipp. Jag la upp ett Assassin's Creed 2 klipp påskhelgen där. Men jag är ju knappt ledig på vardagarna. Och det är väldigt hårt jobb att plocka upp varor och stå och gå hela dagen. Så man är rätt så trött kan jag, det är allt jag har att säga. Så att det var det om det. Och jo, jag tänkte att jag skulle ha lite tema för den här vloggen också. Men innan, på tal om det, eller nej, på tal om det är inte någonting jag kommit in på grund av någonting jag pratat om. Men jag vill tacka så mycket PowerYrkanet för att du gjorde en promote till mig. Uppskattar jag verkligen. Alltså det betyder enormt mycket, och jag trodde inte att ODLP har redan gjort en sån liten promote, och jag kan inte säga att jag trodde inte att folk skulle tycka mina videos var så bra så att de gjorde promote. Nej, men jag tycker det är jättekul, alla som gör promotes. Folk har ju liksom gjort det lite mer också inne i sina videos, alltså kan man säga, alltså att de nämnt det medan de spelat, och det är jag också jätteglad för. Men det är inte så ofta det blir så att man lägger det liksom i en video, bara ren promote, så att det uppskattar jag verkligen. Och för alla fanart som folk har gjort, eller inte alla, det är typ bara två pers, men i alla fall. Jag ska komma till saken nu, jag snöar så lätt in på sidospår. Snö på vinter, fast det är ju vår för helvete. Fast lite grann vinterkänsla, det kan vara ganska kallt för morgonen. För morgonen, på morgonen heter det. Svenska, eller? Ja.
Det hade lite observationer som jag har gjort. Och när man handlar i butik, det här är också sånt som jag har märkt både i min praktik, under min praktikperiod, och ja, hur jag liksom observerat folk när jag sett folk liksom sälja och liksom ta betalt, hur man bör bete sig och hur man bör uppträda för att man ska få liksom kunder att komma tillbaka. Nu ska inte vara det här, jag ska försöka vara någon så här jävla arbetscoach eller säga hur, vad som är rätt och fel och dra en moralpredikan eller någonting sånt. Men det är bara grejer jag har funderat över som faktiskt är ganska tänkvärda. Och det är att man kan säga när man har betalat till exempel, eller går fram och ska betala, så finns det en typ. Och det är de som säger, pippa in den i kassan så här, pip. Och så 150 kronor. Ja, man tar upp pengarna och ger dem. Och sen går man. Man förväntar sig kanske något litet, hej då, ha en bra dag. Eller någonting annat som gör det lite trevligare och ja, som får en att vilja liksom komma tillbaka och handla där igen, för att folk tänker att det är trevligt och liksom man får ett bra bemötande helt enkelt. Det är en typ. Sen har vi den andra typen som är ett leende. Den första är också att man liksom kollar ner i marken så här, eller i bordet eller var, om man står eller sitter. Och inte ens, man försjunker liksom i det man höll på med innan, och man höll på med någonting i kassan eller så, och så är man inne i sin egen värld igen. Det är som att man avbryts från någonting som man, någonting viktigt man håller på med. Åh, vad jobbigt det blir, nu måste jag känna honom eller henne. Och sen, ja. Sen, den som jag tycker, som jag har försökt vara, och för det blir liksom roligare för en själv om man ler. Nej, men inte så, men det är överdrivet, men ni fattar vad jag menar. Hej, så här, och så piper man in och så var det bra så. Då blir det si och så här. Ha en bra dag, hej då. Ha en bra dag, vad är det? Ha en bra dag, hej då. Alltså det jag känner är att vissa liksom inte tar sig tid liksom, och att man ser folk. För det är liksom det ändå man vill. Alltså folk vill bli sedda. Man vill att folk ska ta sig tid. I alla fall i sådana där sammanhang. Och det är ju sånt med vad som helst. Att man, om man mår dåligt över någonting och man vill prata, så vill man att folk tar sig tid och lyssnar. För annars vore det konstigt om man som vän inte ställde upp på att lyssna på ens vänners problem. Och man, det är liksom fel att bara stänga av helt och liksom bara, ja. Och liksom inte visa någon som helst medkänsla. Men det är, man ska ta sig tid och alltså det blir mycket trevligare, alltså tycker jag. Jag förstår inte, det kan nog ha att göra med också att man fastnar i ett visst mönster. Eller att man, att jobbet blir en slags grej man bara måste göra, och att det inte är kul. Och det är klart att man tröttnar ju lätt på sin röst, kan jag helt klart intyga, jag som ändå har jobbat, nu är det inte så länge, men typ ett halvår sammanlagt inom butiksverksamhet, och ja, har liksom tagit efter hur jag sett hur andra har varit mot folk. Och sen försökt använda det så bra jag kan. Och när det är det praktiska då, när man själv står där. Och det funkar faktiskt bra. Folk uppskattar det, om man har kört lite humor. Och sådär, inom rimliga gränser självklart. Så tycker jag faktiskt det är väl sammanfattningen för den här så oorganiserade utläggningen. Att man ska ta sig tid, man ska bemöta andra så som man själv skulle vilja bli bemött. Och nu pekar inte jag ut någon sån här, utan det är
så här i allmänhet. Ja. Bra och mindre bra, kan man väl säga i alla fall. Så, det var väl inte... Jag funderar på om det ändå var någon mer nu när jag sitter här. Jag längtar väldigt mycket till retrospelmässan. Det är ju inte så långt kvar nu, det är 4 april idag, ser jag på min dator här. Ingen almanacka här faktiskt. Jag hade ju lika gärna kollat i mobilen. Kunnat kolla i mobilen, men nåväl. Så det kommer bli väldigt kul, det är ju lite bättre också när jag kör den här så att ni faktiskt ser hur jag ser ut. Så att ni kan hitta mig där ute på golvet bland alla som kommer dit, jag vet inte riktigt hur många. Men det blir några stycken i alla fall, det är jag faktiskt fram emot det. Alla som kommer dit. ODLP, Shiger 825, Freddan. Swedish Let's Plays, Blomqvist 12, var lite osäker på om han skulle komma. Storbaka eventuellt, det var säkert fler som var osäkra på att de skulle komma, men jag är inte säker på alla namn. Switch Game Freak, så det kommer bli väldigt roligt att träffa alla. Förhoppningsvis så kommer så många som möjligt som var på mässan förra året. Och att vi kan hålla ihop lite mer också, för att förra retrospelsmässan så var jag där med min flickvän som jag inte är tillsammans med längre. Det förstod ni säkert på den uppdateringsvideon jag gjorde för ett tag sedan. Och vi var där ganska tidigt, så vi stack vid 1-2-tiden. Sen så var det några av de som var kvar då. Och även när liksom Swedish Game Freak och det var väl de som kom dit. Så blev det liksom att alla gick liksom åt olika håll. Och det är klart att det är svårt att när det är så mycket folk och sådär. Och så mycket att se, men att man ändå försöker att hålla ihop så att det liksom, ja, det blir mysigare, det blir trevligare gemenskap och en härligare upplevelse för alla, tror jag. Så det var väl det om det. Jag har inte mitt skägg kvar längre förresten. Det ser inte ut som en jultomte längre. Det var faktiskt lite fail, för jag skulle bara liksom trimma det och göra det lite kortare. Och sen så gjorde jag det över toalettstolen i badrummet. För att det inte skulle liksom bli så mycket handfatet, att man bara liksom... Jag vet inte om toalett låter sådär, men... Någonting sånt. Dåligt försök att härma toalett. Så... Sen när jag såg mig i spegeln för att trimma det lilla sista, så var det typ som en fläck här, eller höger eller vänster, vet jag inte, skitsamma. Jag tror det var här. Så var den liksom nästan kal, och här så var det liksom lite längre, så att det såg... Man tänkte kanske inte på det om man stod på långt håll, men om man stod liksom riktigt nära så såg det bara riktigt dumt ut. Så jag... då tänkte jag lika bra ta bort allting, så nu får ni se mig utan skägg också. Eller börjar bli lite mustasch igen här, men det är i stort sett inget skägg längre. Så jag kanske passar ut bättre i det utan, jag vet inte. Men det var väl allt för den här bloggen. Den börjar bli ganska långrandig nu, känner jag. Uppe på ungefär 14 minuter. Så jag säger skål till er. Nu är det ju helg imorgon. Jag hade lika gärna kunnat gå bananas och liksom... Det står en cider i kylskåpet, vet jag. Så jag hade bara liksom kunnat sitta här med den och bara... Yeah, Batman! Men det tänker jag inte göra, för att... Då så kan man gå bananas imorgon när man ska liksom upp och bara liksom vid sina sinnesfulla bruk, hittar inget annat metod för det. Men man ska i alla fall vara i form för att för de sista praktikdagarna. Så ni får ha det gött. Vi ses i nästa Let's Play-video som kommer upp. Assassin's Creed 2 eller Majora's Mask. Så längta till det. Så ni får ha det så gött. Show.